Idag ska vi också prata om kemikalierna och vi vill stoppa hormonstörande ämnen som finns i till exempel plast och vårt dricksvatten. Det finns också i valmanifestet och vi kommer att ta fram en handlingsplan för en giftfri miljö i Europa. Och det här är ju en fråga som ligger väldigt nära mitt hjärta eftersom jag var den som presenterade förslaget som heter REACH som handlar om EUs kemikalielagstiftning. Idag är det så att Kemikalieinspektionens ämnesregister innehåller 130 000 kemiska ämnen. Och på 50 år så har kemikalieproduktionen i världen ökat från ungefär 7 miljoner ton till över 400 miljoner ton per år. Och för de flesta av de här vet vi väldigt lite hur de påverkar vår hälsa och miljö. Och också den så kallade cocktaileffekten, alltså hur påverkar de oss i kombination, det vet vi ännu mindre om. Det handlar om här är ju att vi ville med REACH åstadkomma en omvänd bevisbörda. Det ska inte vara samhället som måste bevisa att någonting är farligt, utan det är tillverkarna som ska visa att det inte är farligt eller exakt vilka effekter det kan ha. Och vi vill ju att de ska kunna säga att deras användning av olika ämnen inte utsätter människor och miljö för risker. Margot är ju på många sätt mamma till kemikaliepolitiken i EU idag. Och jag själv är också mamma, men då mamma till 2 små pojkar. Och jag tänkte bara visa så här lite för vår Facebook-kanal och även YouTube att som förälder så köps det och man har väldigt mycket leksaker inne i sitt hem och barnen leker med det på alla möjliga sätt. Och ofta som förälder vill man ta ansvar för den här vardagen och tänka ut vad är det bästa valet? Hur ska jag se till att det är tryggt hemma? Men det är ju fullständigt orimligt, precis som Margot säger, att man som förälder ska behöva ta ansvar och vara i princip professor eller expert på kemikalier för att kunna ge sitt barn eller sina barn en trygg start i livet. Men det förekommer att kemikalierna tillåts fast de har effekter på hälsa och miljö. Och när vi ser nu hur våra ekosystem utarmas, hur man pratar om att 1 miljon arter är på väg att dö ut. Och när vi ser att våra barn inte skyddas tillräckligt i sin vardag med leksaker och kanske kläder och annat man har runt sig, då måste vi verkligen göra mer. Så vi socialdemokrater, vi driver på för att se till att vi får en giftfri vardag. Och det handlar ytterst om att skydda både våra barn och våra bin. Och jag har lovat att vara bins och barns försvarare i EU. Och blir man klok i politiken när det gäller bin och barn, då blir det också ett bra EU och hållbart EU för alla oss andra. Det stämmer. Det vi lovar att göra, det är både då att förbättra REACH och pressa kommissionen att verkligen lägga fram de nödvändiga förslag som krävs för det. Men vi kommer också ligga på för en andra viktig sak och det är en strategi för en giftfri miljö. Där vi vet att med klimatomställningen så behöver vi återvinna mer. Och då händer saker också med kemikaliepolitiken när vi ska få in i ett cirkulärt kretslopp material igen. Och där vill inte vi lägga till kemikalier som blir farliga för oss, utan vi måste få med från början också kemikalierna i den här, genom en strategi för en giftfri miljö. Det är ju så att jag har jobbat med kemikalier under snart 45 års tid och kommer nu direkt från en konferens i Kanada där vi står och sitter och pratar om att det händer alldeles för lite. Det har också blivit ganska tyst om kemikalierna även om det görs en hel del. Och inte minst när det gäller de hormonstörande ämnena och nu också det som blandningseffekter eller cocktaileffekten. Men kemikaliesidan är så att vi har läkemedel, vi har bekämpningsmedel och kosmetika där det finns en varudeklaration. Det gör det inte för den stora gruppen av varor. Alltså när det gäller leksaker till exempel så har vi det inte. Det skulle vara så otroligt mycket bättre, en större genväg och komma till de viktiga.
Det är precis som ni har sagt här när det gäller effekterna, så har vi ett antal glas och fyller lite vatten i några och lite mer i några och sen häller ihop allihopa. Det är en beskrivning av, kan man säga, blandningseffekten, för det kommer att rinna över. Och det är precis det gör. Vi har väldigt illavarslande trender. Och så tänkte jag så här, det skulle vara intressant att testa. Och sen gick det en tid, men så bestämde jag mig i alla fall att jag skulle göra det där testet. Och då erbjöd de sig att dra lite blod och testa det. Och då bestämde vi ett antal kemikaliegrupper som vi ville pröva. Och det var då 77 man testade för man måste bestämma vad det är man letar efter. När det här publicerades, när jag hade gjort det här blodprovet, så då spred det sig faktiskt över Europa som sagt. Och nu tänkte vi så här, vi gör om det här blodprovet. Vi kan titta på hur har det utvecklats sedan dess, och så ska Jytte också erbjuda sig och ta blodprov, och så kan vi testa även för, dels så gör vi det för hormonstörande ämnen, men vi kan lägga till några som Åke har förslag på att man kan testa också för några andra ämnen som förmodligen har kommit till också i mitt blod. Så att det här tänkte vi att vi kunde göra idag. Följa det här, vi kommer presentera det här och vi kommer också se till att uppmana andra Europaparlamentariker att ta del av resultatet, så vi inspirerar andra till att förstå vad det här handlar om.